Hej, välkomna till mina kanaler på YouTube. Jag är faktiskt nu jag har bara en ny telefon. Jag filmar på den just nu. Så det är nog, det här är mycket bättre kvalitet av video som ni enkelt kan se. Nu kan ni faktiskt se hur coola de här radioapparaterna är. Nu när det är så bra detalj så kan ni se jättebra. Fast den här kommer jag att använda ibland för att filma in videos. Jag måste i alla fall ha typ, jag tror jag kommer köpa några liknande när jag fyller år. Ja, det är faktiskt, det är några månader. Fast jag kanske gör, jag tror jag kommer göra det. Om ni inte har sett förra videon så har jag gjort om här. Det är inte så, man kan se, där är reflection lite, fast jag vet inte, jag tror mikrofonen också är bättre. Om ni inte vet, att min iPad, jag har sagt hela tiden att min iPad är, har en skitkamera. Fast det kommer allt för den här videon här idag.